I den här uppgiften så ska jag beräkna och tala om vilka tal som ska stå i de här rutorna. Och när jag löser den så tar jag och kollar över med mitt finger. Och så tänker jag mig 18 och så sen ska jag dra bort någonting och det här ska bli 30. Så ser jag att det som är här under mitt finger måste öka värdet med 12. Och minus någonting som gör att värdet blir större, ja det måste vara ett negativt tal. Så därför måste det som står i rutan här vara minus 12. Därför att 18 minus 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 blir plus. 18 plus 12, det är 30. I B-uppgiften så håller jag över med mitt finger och så tänker jag mig om jag har 16 och så ska jag dra bort någonting och svaret ska bli minus 4. Då måste jag ju dra bort 20. Så den här rutan multiplicerat med 5 måste vara 20. 5 multiplicerat med någonting ska vara 20. Då måste den här rutan måste vara lika med 4. Sådär. Sedan då i sista uppgiften så har jag minus 8 och så håller jag över. Sen ska jag dra bort någonting och jag får resultatet minus 3. Det här betyder ju att det som står under mitt finger måste göra så att det här värdet ökar. Så att det måste ska vara ett negativt tal. Så vilket negativt tal? Jo, det måste vara minus 5. För minus 8 minus minus 5 minus minus blir plus. Så minus 8 plus 5 det är minus 3. Så därför måste då 35 dividerat med det här okända talet, det måste vara detsamma som minus 5. Sådär. Och då är frågan, vad är det här okända talet? 35 dividerat med någonting ska bli minus 5. Jo, minus 7. 35 delat med 7, det är 5. Och ett positivt tal dividerat med ett negativt tal ger en negativ kvot. Så minus 7.